Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök. Idag då tänkte jag göra ett sirapsbröd. Ett sirapsbröd, sirapslimpa, det är väldigt saftigt. Det är faktiskt ganska enkelt att göra. Man behöver inte knåda degen så mycket och det är ganska få ingredienser. Däremot så är det en hel del jästid och en del tid i ugnen. Men har man tid över så är det ju perfekt. Och jag tycker att det här brödet det är perfekt frukostbröd eller att ta till soppa. Nog om det, nu sätter vi igång med ingredienserna. I den här filmen tänkte jag bara göra ett bröd, så jag kommer bara använda hälften av de ingredienser som är då i beskrivningen här nedanför. Men det är samma jästider. Så jag tänkte börja med då att ta då ungefär 4,5 deciliter rågmjöl och 4,5 deciliter vetemjöl. Mjölk, ungefär 3,5 deciliter. Jag har 50 gram rumsvarmt smör. Här är ett helt jästpaket, men jag ska ju bara använda hälften, så det är 25 gram färskt jäst. Lite salt. Och sen då behöver vi sirap då. Jag ska då ungefär ha 0,75 deciliter sirap till det här. En liten bunke och blanda i. Vi behöver inte knåda så mycket, så därför har jag ingen degmaskin den här gången. Och så är det ju bra att ha en sån här brödform, egentligen två om du då ska göra 2 bröd. Det går bra att göra det här brödet utan den här formen också. Men brödet kommer bli lite längre och plattare, men det blir fortfarande lika gott. Och man får ju då hålla lite koll på gräddningstiden också, för den kan ju då variera. Ugnen den ska vi ha på ungefär 175-180 grader. Då sätter vi igång och blandar. Då har jag ett halvt paket färsk jäst här i som vi smular. Smula, det är bara för att vi ska få jästen att lösa upp sig med mjölken lite fortare. Mjölken värmer vi till ungefär 35-37 grader, fingertemperatur. 36 grader, perfekt. Häller vi över lite utav mjölken. Rör runt. Och det här är för att vi ska lösa upp jästen. Sådär. I med resten av mjölken. Då tänkte jag hälla i sirap. Och till det så brukar jag då ta ett decilitermått och även lite olja. Som jag då smörjer in måttet med. För det gör så att sirapen släpper mycket lättare ifrån själva måttet. Det är lite olja kvar här, det gör ingenting för det är fett. Det bidrar till smak. 0,75 deciliter. 1,5 annars som man gör ett helt recept. Ungefär sådär. Och häll av. Så. Jag börjar med att gå ner med allt rågsikt. Så går vi ner med en del utav vetemjölet. Jag kan börja med hälften utav det. Tar jag smöret. Klickar i det. Rumsvarmt smör så att det är lättarbetat. Inte smält smör. Försök att jobba in så gott det går. Sen går jag ner med händerna. Men det gör jag på bänken. Börjar smöret gå in. Då tar vi tesked salt. Jobbar in det nu också. Man kan gå i med saltet tidigare också om man vill. Försöker vi ta upp den här degen på bordet.
tar vi mer mjöl. Så försöker vi baka in det lite. Dra ut, lägg tillbaks, dra ut, lägg tillbaks. Så kommer den börja lossna nu snart från arbetsbänken, bordet. Tar vi in mer mjöl. Jobbar in det. Här behöver man inte ta i. Jag bara jobba lugnt metodiskt. Ta tag i degen, dra ut den och tillbaks. Tryck inte ner den i bänken för då kommer den vilja fastna. Utan du tar, drar och lägger tillbaks. Kan man jobba i lugn takt. Det är absolut ingen brådska. Man behöver inte ta i. Så. Behöver inte knåda det här ett par minuter. Det räcker faktiskt. Vi behöver inte bygga upp massa glutentrådar i det här brödet. Då lägger vi den här i en ren bunke. Bunken där. På med lite mjöl. På med lite mer mjöl. På med en duk. Nu ska den här degen få jäsa under bakduk ungefär 45 minuter. Och när det är klart då ska jag försöka forma den ungefär som en limpa och lägga ner den i en brödform. Och gärna då med lite bakplåtspapper. Därefter får den ungefär jäsa ytterligare 30 minuter. Och då sätter vi igång ugnen på ungefär 175-180 grader. Så, då har degen fått jäsa ungefär 45 minuter. Så att då har jag då tagit en brödform och lagt ner lite bakplåtspapper med den. Så nu ska jag bara forma degen. Ungefär lika stor som formen till en limpa. Ner i formen, låt det jäsa ytterligare 30 minuter på ugnen 180 grader. Och sen ska det få gräddas. Då är det här brödet jäst i ungefär 30 minuter. Så nu ska vi in i ugnen ungefär 50 minuter. Kolla av brödet i alla fall efter 30 minuter. Jag glömde säga det. Det ska också vara längst ner i ugnen för att gräddas. Ja, en väldigt fluffig, fin sirapslimpa. Nu är ju denna väldigt, väldigt varm. Man ska ha smör pålägg. Väldigt, väldigt saftig. Inte för sött heller. En liten fin skorpa ovanpå. Ger ett litet tuggmotstånd. Jättegott bröd. Det är inte så mycket arbetsinsats i det. Det är ju bara en del jästid som gör att det tar lite tid. Men man behöver inte tänka så mycket på glutentråden när man knådar degen. Väldigt enkelt att göra. Eftersom att det är så mjukt och saftigt så håller det också väldigt länge. Låt brödet få svalna och har då en liten plastpåse för det. Eller om du har en liten brödburk, ännu bättre.
Så nog om det. Jag hoppas att ni verkligen gillade det här klippet med lite brödbak. Jag finns ju på Instagram, Andreas_kok. När det kommer upp bilder. Det kommer snart lite mer hamburgertester säkert. Och lite mer mat. Och vem vet vad som dyker upp i framtiden. I alla fall, tack så jättemycket. Jättekul att vara tillbaks. Så syns vi snart igen. Hej då!